Bon, c'est des garçons qui ont la petite qui passent. Tôme ma lampe. Tôme ma lampe. Han sa inte att det sandwich han var sajt, men han är inte säkert, jag vet inte. Åh, käft, asså precis. Du hörde honom, Tetris. Inte Tetris. Du har han. Han var skott. Fan, vad var det? Nej. Det där var inte riktigt. Men det är Knio han. Knio han. Knio han. Knio han. Jag skulle fått det, man skulle bli tillräckligt skadad.